Det här var Kalle. Malik. Viktor. och Olsson. Och vi ska prata om filmen till Super Mario Bros. Movie. Så grabbar, vad, vad gillade ni med filmen? Jag tyckte att animationen var väldigt, väldigt bra. Eh, hur den såg ut var ju också ganska bra. Och eh, musiken, ja den var definitivt Mario-musik. Det var inte bara Mario-musik dock, men eh, Annars så var det ju ganska bra att referera till väldigt mycket gamla saker och eh, lite nyare saker. Storyn, den ska vi nog prata om lite senare och enligt mig i alla fall. Så, eh, ja. Ja. Och, jag, jag tyckte också om, om man animationen. Den var okej, okay. det, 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 det kändes som eh, att det var vuxet men också lite för barn. Mm. Ja, jag tyckte om filmen. Det var en väldigt bra fanfilm. Jag tyckte om eh, storyn var helt okej. Okay. Karaktärerna var helt okej. Okay. Det var en väldigt bra fanfilm. Och jag är väldigt glad att de inte la in något eh, annat som inte har med mali att göra. Ja. Att...att...att...att...på grund av...är bra... Nej. Okej, okay. musiken är bra. Alltid är bra. Ibland. Det är, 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 är Inte alltid. Ja. Så vad gillade du inte med filmen? Ja, då, då går vi in på storyn just. Jag tyckte att storyn gick lite väl fort. Det var inte mycket som äh, riktigt... Jag vet att de antagligen försökte få in en hel massa saker bara på en och en halv timme, men annars så... Ja, det var kanske var lite svårt, och så, men att, eh, det här är ju första gången Nintendo försöker göra något sånt här. Alltså en riktig sån film. då. Men något som inte riktigt passade in i filmen tycker jag det var att filmen heter ju Super Mario Bros Movie. Men det var inte så mycket Super Mario Bros riktigt. Jag menar Luigi är ju... Spoilers då, han är ju för det mesta dels eh, inte aktiv i runt 75 till 80 procent av filmen. Så det var inte alltför mycket. Ja, han är ju för det mesta dels ja, fångad då, för det mesta dels av filmen. Men, ja... Jag vet inte hur jag gillade hur vissa karaktärer såg ut då men det kan jag prata om lite senare, då. om nu Om annan har någon åsikt här då, om det. Vad jag inte gillade det var att de gjorde referens i Frozen. Det för det passar inte in liksom. Jag, jag, är in, jag, jag är inte så mycket emot Frozen liksom, så, men det, det som jag är jätt, jättemycket emot är att de slänger in en referens som, som inte passar in liksom. Ja, faktiskt. Det, det är, om jag bara får avbryta lite här Malik jag tror faktiskt att det passar in lite grann för att, inte Illumination, de som gjorde Frozen, om jag har rätt, det är, om det är Disneyfixar eller vad det är. för de, de gjorde väl det. Det är ju en sån animationsstudio som jobbar med en del saker som typ Minions och lite annat. Och jag tror att de också var delvis med i Frozen. Ni får gärna korrekta mig om jag har fel. Jag kom, jag kom på en till sak och jag kan nämna här. Mm -hmm. De gjorde nästan Peach lite för, de gav henne nästan lite för mycket karaktär. Att mm -hmm. hon, Det känns ju som att hon skulle kunna rädda mm -hmm. ja, svampriket då, eller en Kingdom. on Kingdom en Mario då, för hon verkar ju vara helt atletisk och kunna, det är ju typ som en sån riktig illumination superhjältinna grej som de brukar göra med en hel del tjejkaraktärer då. Det var ju också det att äh, Peach äh, räddade ju Mario för det mesta. Ja. Äh, äh, men det brukar vara Mario som räddar Peach liksom. Hon har helt ombytta roller liksom. Jag kan förstå varför liksom, att de vill liksom symbolisera att kvinnor också är så här starka och så liksom. Ja visst, Visst, de kunde ha gjort att hon blir tillfångatagen, men hon lyckas rymma lite och sen blir hon igen och sånt där. Ja, det kan man göra. Och så det Mario och ska rädda henne. Ja. Dålig är som är Passar ja, som en la beatsy beats Den sången Är dålig film Nej dålig Och där är dålig musik och musik Och det är väldigt väldigt typ onormalt för Anton att ogilla en sång I en typ sån här film Men mm. man, Alltså man förstår ju Det är lite cringe och som den Peaches oh, Som Jack där. Black gör då men Alltså Jack Black han hade nog roligt när han gjorde själva Själva sången då men Ja Annars så var den lite cringe då, men man måste ju ha med något sångnummer för någonting i alla fall. Ja, <laughs> ja. Uh, uh, den där sången... <laughs> – Bitches, bitches, bitches... Ja, – Herregud. Ja, – den, den typ har redan bitches, nått äh, meme-status på ja, online då, ganska uppenbart. Men ja, okej. Okay. Men uh, skulle du säga något nu? – Ja, det lite? var ju det här om att Peace berättade, berättade att hon växte upp i Martian Kingdom och det var därför eh, hon lärde sig göra den här hinderbanan som hon gjorde. Liksom. Alltså... Det, det är som en in intressant förändring men ja, det, det känns inte som de originala spelen liksom. Ja, de, I, men de gör ju de, yeah. de, de kan ju inte göra det exakt som själva spelet. Och Ajo. de har antagligen tvungna att ändra på lite saker och ting för att filmen är ju relativt kort, den är bara en och en, och en, och en halv timme så. Ajo. Så de försöker ju antagligen få in så mycket som möjligt bara på så kort tid Ajo. så de fick förklippa lite delar då. Skulle jag gissa på. Men då, om vi ska gå vidare nu då så. så det här är ju faktiskt lite av vad vi faktiskt har pratat om nu, vad är skillnaden mellan spelen och fi, spelet och filmen? Mm. Vad är skillnaden mellan spelfilmen. Det är ju det är antagligen det som jag nämnt här nu att eh, allt stämmer ju inte exakt igen, jämfört med spelen då men eh, mm. de var ju antagligen tvungna att göra lite ändringar och sånt och ja. kanske de ville göra sin egen typ, syn på det. Och, man, och en annan sak som är lite skillnad då det är att Mario har ju sin familj aktiv. Och det får ju mig att fråga då hur gamla är Mario och Luigi egentligen? Ja. För de lever ju med sin familj då i Brooklyn då. För han är ju tekniskt sett egentligen från Brooklyn, han är inte italienare. De är ju inte italienare egentligen, de är ju typ amerikan ja. Och ja. Eh, De lurade mig faktiskt i början där då när de hade accenten. Och eh, ja, Det fick vi nästan att tro att de skulle spela in hela filmen så, för att många har ju klagat på hur eh, han som spelar Mario, och Chris Pratt, hur han inte direkt är en röstskådespelare jämfört med de andra. Så... Eh, Ja, jag tyckte ändå de gjorde ett okej jobb när det gäller det men eh, ändå att eh, kunna se dem... Eh, de hade kunnat göra det lite annorlunda då med att eh, de är ju rörmokare som, som man säger då. Men okej, okay, eh, okej. Okay. Då går vi till nästa punkt då då. Jo, och sen en annan skillnad som jag tycker var... Ja, okej, okay, det är att Donkey Kongs pappa är Cranky Kong fast det är egentligen hans farbror. Är det, är det hans farfar? Ja. Far, jag vet inte riktigt. Eller, det stämmer väl att han är hans farfar egentligen? Nej, nej, nej. Han men vem är hans pappa far. egentligen då? Den första gången Donkey Kong. Eller nej, nej, nej. nej, nej. Du tänker på Donkey Kong, och Donkey Kong Junior eller? Ja, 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 ja. Donkey Kong Junior är hans pappa. Mm. Fast de gjorde ju ingen referens till Donkey Kong Junior dock. Ja. Tror jag. Ja. Eller jo, de kallade ju vissa han... De kallade ju Donkey Kong för Junior då, men... Ja. ja om jag minns rätt. Ja. Ja, Anton b b b är samma. Och, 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 och det är samma. Som en bits med, bi, med lopp. Lo Tidning. Tidning och bara så. Allt är samma. Ja. Ja. Dom. är samma. Okej, okay, så. Uh... Nästa fråga då. Tror du att, att det kommer ett spel baserat på filmen? Det skulle jag säga att det kommer antagligen att komma ett spel. Möjligtvis eftersom jag menar själva filmen var ju en succé enligt de flesta då, även fast kanske inte ratingarna var alldeles för höga. Eh, inte superhöga direkt men... Eh. Men jag skulle definitivt kunna se ett spel komma som har ha lite mer än själva filmen ger då. För de brukar göra så. Fast jag har aldrig sett ett spel som är baserat på en film som är baserat på ett spel komma ut. Så det hade ju varit något nytt då. Och eh, vad tror ni? Tror ni att det kommer en film eller en spel om film? Spel, spel om filmen. Ja, kanske Ja. Det, det har ju, alltså, den här filmen Pokémon Detective Pikachu det, det, den är baserad på ett Pokémon-spel med samma namn, så... Ja. Jag tror det finns en potentiell... Ja, Fast det här är också något helt nytt med att det är ett Mario, en Mario-film medan det svart, typ Eller hur många Pokémon-filmer? Ja, kanske de gör en eh, Nintendo-crossover. Ja, jag Smash Bros-film Nej. <laughs> men, men jag tror det finns en potentiell chans att... Eh, det blir ett blir det spel som är baserat på den filmen. Ja. Vad mm. du då Anton? Jag uh, ja. jag. Uh, su... Su... su fär. fär Men Anton nu frågar vi om, om du tror att det kommer ett spel baserat på just filmen, men inte om det kommer på... Just något annat. Här. Ja, det gör jag sa. Film... <laughs> film som är... På... Potten! Hack... den. Mm. Ja. Hak, att du vill ha, jag vet att du vill ha hans modell. Typ. Men, du det. Smash Bros, då, men, ja, den. Ja. Men det närmaste jag skulle se det i så fall då, det är ju Mario Kart. För det kommer ju en par karaktärer till och banor. Så en kommer väl att ta, kanske vara baserad på själva filmområdet. Då, du vet, där de kör. Jag vet inte hur exakt det skulle gå till men det hade varit ett intressant att se. Okej, okay, så nästa fråga nu då. Vad tyckte ni om karaktärerna? Uh, ja, alltså Jag tyckte karaktärerna var relativt okej. Okay. Det var inte, inte supermycket humoristiska ögonblick. Jag tycker att Luigi var skriven ganska okej. Okay, ganska bra. Han hade ju lite av sina rädda... Sina typ traits att han är rädd och så hela tiden. Mm. Och att uh, De gjorde ju ja, lite olika referenser till saker och ting som vi kommer att prata om sen. Men, uh, ja. Mario då, jag tyckte fast han tyckte gjorde lite av ett bättre Robin än jag förväntade mig. då. Men, uh, när det gäller voice acting och, så, acting och sånt för att... Uh, för jag menar... Uh, det var väldigt många som tvekade på att uh, han skulle göra ett ganska bra jobb då, uh, Chris Pratt. För att han inte direkt är en uh, röstskådespelare men uh, han gjorde ett rätt okej okay jobb då, faktiskt. Uh, min favoritkaraktär då, det var ju uppenbarligen Luman. För den var så Ja det var alltså... Den kommer helt, dö. Ja, det var definitivt inte det man förväntade sig av en Luma. Då. Men ja. Jag, kände ju, jag visste ju om den lite på grund av trailern. Då. Ja. För den var ju med ja. i trailern. Ja, de, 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 ja, de älskar såna här trailern på Youtube. Ja. Jag tycker också att Donkey Kong var, lite, var rätt intressant. För att Det är första gången sen de släppte hans 3D-design då. som de gjort om den. Och Jag tycker faktiskt den designen är rätt bra. Um, ja. Toad var ju också ganska bra, eller just huvudtoden. Mm. Men han, Key... Är Key Michael Peedle, vad hette han nu Han, han gör ju ganska bra jobb som Toad. Och Kamek gjorde ju en ganska bra, det är jag tycker definitivt att Kamek hade den mest passande rösten just till sitt, till sitt då för att han hade ju, ja. Den rösten kallar man definitivt kunna se som han varje gång. Och eh, Peach då skulle jag inte säga är, inte i min favoritkaraktär, jag tycker de gjorde henne lite för ja, superhjältinna-aktig. Alltså de hade ju rent av kunnat göra en Super Princess Peach-film istället för Super Mario Bros-film. De kanske gör det. Det är ju synd dock att eh, Också att Mario och Luigi inte spenderar så mycket tid tillsammans i själva filmen. De blir Nej. separerade i början då när de väl når eh, den för Marsion Kingdom då. Och... Eh, Alltså ja, det är inte så mycket Super Mario Bros movie utan det är mer Mario eller Peach movie typ. Och ja, um, ja vad tyckte ni då? Alltså. Om man ska säga så här. Det, de, de, de följde inte det orgin, originala materialet helt, men alltså liksom. Peach var ju inte Fitch kanske inte var en Mary Sue riktigt men... Ja, det kändes inte som... Liksom en Mario-film, som du sa innan, Kalle. det. Alltså jag förstår att de ger henne personlighet och så för att hon har ju inte riktigt ja. mycket personlighet i själva Nej. spelen då. Men det var nästan lite för mycket, enligt mig då. Ja, men jag skulle nog säga den här Luman, hon var också nog min favorit. Liksom. Ja. Men, um, Fast hade Peach rent av, uh, eller hade Peach varit som hon var i filmen då i spelen så hade hon ju kunnat göra, ja. uh, så hade man inte behövt Mario nästan. Överhuvudtaget. Men jag tyckte, alltså Seth Rogen, Seth Rogen som Donkey Kong var ganska okej okay, faktiskt. Uh, eller ja, Donkey Kong då. Liksom det, kändes, det kändes, som att, eh, kändes lite som att karaktären kom till liv i, i filmen. Liksom att, eh, för Om man räknar med kontinuiteten i Donkey Kong så liksom är, är Donkey Kong... Liksom, eh, han är inte så smart, han är ganska dum. Men, och, och så. Det, det kändes lite så. Eh, i filmen. Så han var ganska rolig och så. Och eh, gillade gillar liksom, det, det kändes verkligen som att Jack Jack Black ja, just, hade kul. där han... <laughs> ja, när han gjorde röster liksom. Ja. Så, oj, oj, jag han, ja. Ja, ja, och jag älskar bowser. Ja faktiskt, Bowser var ju väldigt bra också just i... Ja. i själva ja. det. Men det är ju antagligen för någon han så Jack Black. Ja. Så det är ju, ja. Ja, jag jag tyckte om bra. hur det jag var i filmen typ ja. Jag ska avrätta fångarna på bröllopsdag men, men ja. Jag kan säga så här eh, Det känd, ja du sa det, han var lite sadistisk och sådär ja. Jag gillar det också faktiskt med honom Men det kändes också som att Mari, eh, Luigi eh, Från filmen var också Luigi från spelen liksom, han, han var Uh, han var rädd och så liksom för allting och så liksom uh, det är han ju i vissa Mario-spel så och uh, Mario är den liksom orädd och ja uh, uh, alltid allt sugen på äventyr uh, och så liksom det, uh, det kändes som att de att att ja uh, det kändes som att de kom uh, Eh, från spelen till filmen liksom. Som, som att det var samma figur från, från spelen liksom. Alltså ja. från figurer. Alltså jag vet inte, jag vet inte riktigt om ni håller med nu mm. med det jag kommer att säga här nu, men Donkey Kong, Seth Rogen som Donkey Kong i filmen påminner mig om eh, Den här dåligt animerade Donkey Kong-serien, om ni vet vad jag menar. Ah, just ja just det. Alltså själva, ja. han passar in väldigt mycket sådana där rösten just faktiskt, men... Eh, ja, alltså det gav mig väldigt mycket såna vibbar. Ja, och, eh, jo. Ja. Jag, jag kan faktiskt hålla med där. Det... Fast jag filmen är så. ju bra animerad också, men... Ja, ja. jo. Ja, Viktor då? Ja. Din favoritkaraktär och något annat? Jo, jag tyckte om Bowser och så tyckte jag om eh, Mario faktiskt lite. Ja. Jag tycker om såna här isekai uh, serier och filmer och sånt där. Men du gillar Luman också? Ja. <laughs> ja. Jag <laughs> pratar mycket om Luman, där. men Luman är väldigt unik just i en sån här ja. film. Med tanke på att den pratar om död och allt möjligt. Det är ja. inte ofta man hör sånt i Illumination. Ja. Definitivt Nej. inte något man skulle att man skulle höra i en Mario-film ja. ja. av allt. Existens ja. är temporär, döden är för evigt. Fast ja. man måste säga att han pratar sanning på ett sätt. Ja men, alltså. Man trodde, man trodde inte man skulle höra det från en lumma liksom. Det är därför den är så speciell just. Ja. Mm. Min favorit fa, är beach. Mm, beach. Mm. Ja, och fyra fi, fi, är nu. Beach, uh, beach som är cool och... Cool, cool och, cool och, cool och, cool och allvarlig. Det jag, jag, jag gillar mig mest Och det är Bullan ang som är bis Pishless Det och det och det och det är sen Hennes röstskådespelare? Nej Vadå? Peace Peach? Ja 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 och det är Bullan Början Ja Bull-ang. Pull an sök med map sen. Va? Ja. Ah? Ja. må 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 mo må mo, må. må, Målet är inte... Ja. Liten? Nej. Ja. Må, må, må. Mål, mål, mål. Mål jag gillar. Sen, sök med blippis, det gör jag gilla. Sen, ja jag mo Mario-orgeln jag gillar med. Att ja, det är Peach som lär ut Mario och Mario hur allt funkar? Här då, ja, det ja, är jag. Och det är, bu är Bullan. Ja. Sök med businessen. Ja. Okej, mm. ja. Ja. Okay. så det fanns mycket referenser till andra filmer och spel. då. Men kommer ni ihåg några speciella referenser? Om vi, hade, om vi, har, någon om vi har någon favoritreferens? så... Ja, min favoritreferens var nog i början på filmen när man ser Jumpman då. Den originella Mario som var i... Ja, Donkey Kong-spelet. Det första ja, Donkey Kong-spelet, ja. tror jag. Eller det första Donkey Kong-spelet, ja. Mm. Och eh, inte bara det, utan att han spelas av Charles Martinet som är eh, rösten till Mario i spelen då. Och han som gjort en hel del röster till Mario-karaktärer och lite annat. Men... Eh, det fanns en hel del referenser som var ganska bra. Jag menar Mario-kart såklart. Så fanns det ju Smash Bros referens. Och så fanns det... Ja. Eller det fanns Super Smash Bros referens och lite annat. Och... Eh, Donkey Kongs var det ju. Ja. Jag tror de till och med gjorde lite det här med att eh, Donkey Kong och så är de som ger eh, själva bilarna till Mario och så. Det är ju kanske för att det är Diddy Kong racing då. Om ni känner till det. Ja, ja, Flip. ja. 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 Just det jag skulle inte förvåna mig om det var en referens till det ja. också. Men, eh, det fanns jättemånga referenser när det gäller sånt. Till mm. exempel Bowser med sin bröllopshatt då från Odyssey. Mm. Som kanske ser lite annorlunda ut nu. Men, och ja, Det fanns många många referenser som jag inte riktigt kommer ihåg. Då, ja. men, typ en uh, Kemic, uh, ja, Clay City Peach. Ja, det där är ju inte riktigt en referens. Det är jo, alltså det, det, är typ, det händer i själva Mardrömsspelen. Ja. I ett Mardrömsspel. Jag tror att det var Mario Wii de gjorde det. Ja. Ja. Jag tror inte att, eh, att Bowser sånt, eh, Flygande flying fortress, eller det kanske det är en referens till uh, den Flying Fortress från uh, Super Mario Bros 3, tror du? Mm. Eller att uh, han har ju en flygande Fortress men den ser inte ut på den nivån som den gör i filmen då. Mm. Men uh, också att... Ja, till exempel är ju också en referens till Mario Galaxy då. Mm. Och uh, Mm. Ja. Det finns definitivt potential för en andra film med massa referenser och med andra karaktärer som inte var med i första filmen. också. Ja, Yoshi, Daisy, mm. Yoshi var ju. Luigi, Yoshi var ju med, ja, men... fast inte länge. Yeah, bara i en scen, liksom. In, in, ja. Inte den kröna. Fast den mm. referensen också, den det är också en referens, faktiskt den Yoshi-runnen. Det är ju också från intro till Super Smash Bros. Mili. Ja, det ja, det, det är lite av ett ja, ja. callback till det åkmi, och me, och, mig, och... och... och så. Så Park? Ja, Park och så. Du Jersey Park? Ja, Jersey Park också. Ja. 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 Och det. Nej, det, det gillar man. Ja. Och där och den, och, och den och så. ett a ni, it's med. Som är, kolla där. den. Mm. <gri> ja. och, det fanns ju även referens till uh... Baby Mario, Baby Luigi, då de ja, fanns ju där. Det. Den där Flashbacken. Ja. Mm. Och, ja... För att det är ju lite... Ja. Det fanns massor massor referenser som vi kanske inte kommer ihåg helt. men det är, Jag gillar att de gjorde en referens till Jurassic Park, men... Äh, jag tror inte... Jag gillar inte den där referensen till Frozen. Äh, det passar inte in. Med tanke på att Ice Flowers ja. har ju bara varit med i ett eller två spel. Jag tror det är Mario Galaxy 2. Ja. ja. Om jag har rätt. Ja. Jag vet inte om det var med i tredje land också, men... Jag tror inte det var med i något annat spel sen dess. Men också att... Ja. Jag vet Ice Flower finns med i... Också Mario Bros uh, U-Deluxe, men någon annan vet jag inte. Uh. Än den och Super Mario Galaxy 2. Det finns två spel som har Ice Flower. Eller finns det två Mario-spel som har Ice Flower? Power up. Så, ja. Ja, som power up då. då. Jo, en av, mina ja. en av mina favoritreferenser. Det är den här Mario-sången. Du vet, när de gör reklam för... Vet, mina det det och bert precis i början då? Ja, Ja. Uh. ja. För det är då man luras om att de faktiskt har den accenten. Att, de, jo, att jo. det är bara att de har accent, en fejk-accent. Ja. Just när de även är amerikan-italienare då. Men att de gjorde jag trodde faktiskt att de skulle att de hade spelat om hela filmen då. För att många klagade ju på Chris Pratt då, ja. som jag kanske nämnde innan. För att han inte var, gjorde bra Mario-röst då. Men jag tyckte att den passade in okej okay, ja, efter mm. själva filmen då. Min, min favoritreferens äh, var, var, var den referensen till Punchout. För de, när, de hade en de skylt där det stod 'Pizza Punch-out Det var min favoritreferens. Och det roliga är att Donkey Kong är ju en hemlig eh, boss i Super Punch-out som är Punchout Wii. Mm. Yeah. <number Yazored> ja, just det. Så det är ju rätt. ja det sant? Och det är fast

Ja, när han äter svampen och blir liten. Ja, ja. Ja. De små svampen har ju också bara funnits i DS-spel, ja, ja. tror jag. Inget annat, mm. om jag nu kan vi ta en bara snabb av Vad tyckte ni om Jag tyckte De flesta gjorde ett ganska bra jobb. Jack Black gjorde ju definitivt ett bra jobb. Ja. Antagligen det bästa jobbet, förutom Kamex. Röstskådespelaren, jag kommer vad han hette, han som gjorde rösten till honom, men... Till Kamex. Han gjorde ganska bra röst. Det kom inte jag Och jag måste säga Luhmans, en gång, Loman gjorde också ganska bra jobb med den här rösten. då. Ja. Men eh, Chris Pratt, han gjorde ett mm, okej okay jobb ändå. Faktiskt, det var många som tyckte att, trodde att det skulle bli värre. Jag trodde också att det skulle bli värre, men ja, ja. han gjorde det rätt, rätt okej. Okay. När de förklarade att det bara var en italiensk accent i början av filmen, då då blev jag ju lite mm, frustrerad ja. där. Men det förstår man ju. Jag I menar, it makes sense sort of. ja, Jag tyckte Keegan, Keegan Michael K gjorde ganska bra sånt där Ja, tag. han gjorde ett bra jobb också eh, Och Seth Rogan som Donkey Kong Alltså <laughs> Man kände verkligen att eh, han, han hade kul med sin roll och Så liksom Han hade, han hade bra känsla i sin röst Liksom så Och eh, ja Lite, Jack, Jack Black var, hade väldigt mycket känsla som Bowser. Det ja, jag tycker faktiskt var att, kul att höra honom. Ja, jag alltså. tycker faktiskt att Jack Black var definitivt det perfekta valet för Bowser. Jag ja, vet inte jo. vilka andra som kan spela honom så bra som han gjorde. Nej. Mm. Jo, jag tyckte om spelarna. jag tyckte om Jack Black, jag tyckte... Okej då. vad heter han, Mario? Chris, Chris, Chris Pratt. Oh, Chris Pratt. Okay, jag tycker att Chris Pratt röst uh, i filmen. Mm. Oh, men uh, se, annars säger så tycker jag att alla uh, gjorde ett bra jobb. Alla är bra. Bra jobb. må må Må... Nej. Och det nu. må må Må... är... Inte som är vanlig Nej Okej, så. Jag tyckte han eh, Han, han rösten för eh, Jumpman var också bra. Eller, Nej, var Charles, Charles Martin är han som gör Mario. Normalt. Ja Han han, eh, var, han hade ganska bra röröst. Ja, ja. Såklart, det är ju Mario så sig. Ja, jo det, det är ju sant. Okej, okay. så nästa fråga då. Levde filmen upp till dina förväntningar? Ja, den levde nog upp till mina förväntningar. Den var inte superhumoristisk. Den var inte alltför seriös. Den var inte... Den var väldigt kort var den. Men som sagt, det är ju för att de försökte antagligen få in så mycket referenser de kunde i första filmen då. Men... Ja, alltså, det var ändå okej okay att se. Var inte, det var ingen dålig film, men den var inte super, super bra heller. Skulle jag säga. Den är bra animerad, men inte mycket när det gäller storyn. Och så. Storyn tyvärr håller tillbaka den en hel del, <laughs> enligt mig. Då. Ja, jag känner också samma sak. Den var, var okej okay och så, men... Eh, alltså... Jag förväntade mig inte att liksom Peach eh, skulle vara en riktig liksom... Så, så, ah, hero, ja, hero, hjälte liksom och... Så, liksom. Ja. Alltså, jag förväntade mig att de kanske skulle hjälpa till på något sätt men inte så, så som det blev liksom. Eh, så. <kör> jo, jag hade inte så höga förväntningar. Det passerade mina förväntningar. Det var en väldigt bra film. Uh, och, och det är en bra film. Passlöd nej. Som är som är by som är ockuperad. där. Och det är rolig. Menar du? Är... Mm. Menar du hur Bauer ja. skrevs? eller vad menar du? Nej, ja, men Han är ju det egentligen. Typ, det är ju så de flesta mm, teoriserar. Och så som är menar Det är ju lite av en Mario Odders-historia då, på ett sätt. Ja. Inte ja. uh, som det. Ah, du menar så. Ja. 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 Mm. Okej, okay, så oh, sista, sista frågan här nu då. Vad ger ni... Har eh, du något jag hade inte så höga förväntningar för den, men ändå lite höga liksom. Jag, jag hade bra förväntningar för den, med alltså inte att det skulle vara perfekt ändå, men ja. Det, den lever väl upp till några av mina förväntningar kan jag väl säga. Ja. Okej, okay, så, så vad vi ger för betyg då? Um, alltså om man bortser <coughs> från storyn och eh, vissa karaktärer och eh, själva pacingen i filmen så, så tycker jag att den här filmen enligt mig då är en 6,5 av 10. För den är inte direkt eh, Tyvärr står det som håller den tillbaka för de mesta dels. Eller hur de eh, gjorde vissa karaktärer och eh, att inte särskilt humoristiskt, kanske skrattade lite grann typ en gång under själva filmen. Och. Eh, Ja, den är definitivt värd att se, den är inte dålig på något sätt. utan eh, ja, den, för, den har ju typ en 51% rating tror jag. Och jag tycker faktiskt att det stämmer rätt bra. Fast jag kanske är en lite högre bara för att ja, det är ju en sån... Eh, det, är ju, ja, menar, det är ju Mario, det är en Mario-film. Jag tror att sonic filmen fick lite högre betyg då men eh, mm. ja, det var ändå ett okej okay jobb för, sin, för deras första film då, Nintendo. Jag, jag ger det nog sex och en tredjedel kanske. Så det är sex och en halv Eller sex och en tredjedel? Ja, ja. ja, sex och en halv också. Det, det, den, det, var, inte, det var inte för dåligt, inte för bra. Liksom, det var mitt emellan. Det, den hade, den hade sina stunder men den hade också sina... Ja, vad ska man säga? Den hade sina bra stunder men hade också sina dåliga stunder. Men på det stora hela så var det okej, okay, skulle jag säga. Så Så jag ger den 6,5 av 10 i betyg. Ja. Oh, jag tyckte om filmen, det var väldigt bra fanfilm. Jag ger den 7 av 10. Men om jag inte hade varit en Nintendo-fan hade jag gett den eh, sex... Jag ger den... Halv... Halv åtta och tio. Det här med att om man mm. inte hade varit Nintendo-fan så hade man kanske inte gillat filmen lika mycket, mm. och mm. det mm. förstår mm. jag ju. för det det är ju jättemycket referenser till uh, Mario och allt. Mm. Så jag tror att de som inte förstår det hade nog antagligen jättelite mindre. För de förstår inte riktigt hur allt det funkar då. Så jag menar, det makes sense. Så uh, ja, då får vi ta. Uh, vänta, uh, ursäkta mig. Vi uh, närmar eftersnackar. Jag ger den sju och en halv av 10 i betyg. Okej. Okay. Ja, men då får vi tacka för oss här då på mediabyrån. Hoppas ni tyckte om, tyckt om vår lilla recension. Kanske inte liten då, men den är av The Super Mario Bros movie. Ja. Så tack för oss. Hej då. Hej då. Tack, tack för oss. Hej då. Tacka oss. Stop laughing. Ja, Hej då. Tack för oss. Ja, tum o oh